din största dröm är att någon ska anordna en överraskningsfest. Ja! Det är verkligen min största dröm! Det är det! Och det var det jättelänge, men jag är för kontrollerad. Så alltså, jag finns aldrig. Jag dör, oh my god. Edvin är död. Jag har aldrig haft en reaktion någonsin jag spottar. Alltså det är bara en ren instinkt. Bara så spottar ut. Välkomna till Veckorevyns horoskoppodd. Här kommer ni tillsammans med mig, Molly Lundgren, och astrologins verktyg ta reda på allt. Och då menar jag allt ni behöver veta om några av våra mest kära svenska profiler. Och det genom att försöka kartlägga deras personligheter enbart med hjälp av tiden och platsen de är födda på. Kan jag lära känna dem med de här få verktygen, och kan de kanske lära känna sig själva lite bättre med hjälp av astrologi? Häng med, det blir kul.